Hej på er! Hej på er! Hej! Ja, ni ser julgran, glitter. Det blir julpyssel, del 2 nu. Det här är sista etappen. Ja, ni... Sen går vi tillbaka till Borland på Katar. I varmt allt. Ja. Ja, nej, vi får väl dundra på det här. Ja, vi har i alla fall granhuggen i egen skog. Ja. Det är min bror som har huggit den. Eller om han slet av den, för sågen han valde var inte speciellt. Nej, den sågen var inte ens vass 1812. Tror det gått bättre med smörkniv eller matkniv. Ja. Ja. Men vi ska in den här. Jo. Okej, kör. Ja. Trö på den. Jag försöker inte riva hela ut. Nej, vänta allt. Hattar du med här och bevakar? Han är lite skeptisk till att vi ska ha in barrträd i huset. Det var inte jag som ville ha en julgran inne. Nej. Nej. Det kan väl så vara. Jag är lite förvånad på det. Skruvar inte för mycket. Jo. Skruvar max. Jag ska vara bra också. Ja, jo. Släpp det här då. Men släpp. Jag släpper. Ja, men jag måste... Du kan inte välta hela granen. Jo, det kan jag. Det kan jag visst. Det kan jag visst. Ser han rak ut? Han kommer aldrig bli rak. Ja, det där var ganska bra ändå. Värst var för en lutning inåt stället. Japp. Eller något. Ja. Vart är julgran i det här huset? Men annars, hur många får vi få betyg på granen? Vad säger du? Jag vet inte. Jag är ingenting för julgranen inomhus. Det ska vara på utsidan. Så kan det vara. Det är en julgran inomhus. Ja. Det var så. Det här kan bli intressant att se när fröken här ska trassla rätt det här. Ja, jag har ändå lyckats att få det från att vi ska inte ha någon julgran alls. Vi ska ha en liten julgran och sen så högg jag. Ja, det blir fel. Jag vill ha en liten, jag vill inte ha en stor julgran. Det blir fel allting. Det är så när man släpper mig fri i skogen. Så nästa år så blir det jultall inomhus. Ja, du hugger också. Ja, vi får se vem som hugger vad nästa år. Ja. Nu sätter jag bara ut dem här för man får äta till dem sen. Det här är tråkjobbet när man klär julgran. Därför har jag aldrig plockat ner vår julgran i vän. Nej, just det. Men han står ju på kant förlådet. Ja. Vi åkte ju på ju en liten räddning här ikväll. Mina föräldrars julgranslinga var tämligen död. Och för att slippa eventuella kostsamma elreparationer så köpte vi en ny. Jo. För som sagt, vissa personer ska inte leka elektriker. Det blir inte bra. Nej. Det har vi ju konstaterat på den här gården ett par gånger. Mm. Den här granen är ett sånt här, jag konstaterar som så att den här granen är en sån, den ser rätt fin ut. Men vi högg granar som, de har ingen, de kommer inte få stå där resten av livet. För i en av våra skogar så har vi en stor kraftledning som går fram. Mm. Och de här växte precis i det området som de röjer kring kraftledningen. No. Och då kan han lika gärna bli julgranen när det ska bli skit av dem. Ja. Så det är ett tips till er som är ute av julgranen att leta efter ledningsgator. Ja. Och jag har den som inte... Nu sa jag inte att ni ska gå ut och tjuva för andra utan... Nej, men sen kan det också vara ett tips om man inte har någon egen skog och har inte någon gran. Prata med en markägare så kan man ju fråga om man kan få gå och leta i någon sån här... Ja, typ... Kraftledningsgator. Jo.
Jag vill gå in i bästa grönplanteringen och få. Nej, för då är det inte så att dra på att markägare faktiskt blir sura. Nej. Så. Den här granen är faktiskt en dubbel, den är från en dubbelstam. Brorsan har den andra toppen. Mm. Så våra grannar har dumt gillat delar. Som sagt, ni ser vad jag är ansvarig för. Glitter. Så nu ska vi köra igång det här. Det ser ut som att du är någon sån här trevisemännen. Ja, ah, jo. Glitterstyle. Eller tomtens nisse som kraschar in i glitterfabriken. Ja. Ah! Lite så. Ätling, han är med kotten. Ja. Oh. Vi har köpt såna här fancy kottar här. Och en riktig gran ska ha lite topp. Lite kottar i topp. Så. Och vi är faktiskt inne på lite så här, ja men, ja, nu skulle vi egentligen vrida på kameran. Om man gör på det. Ni måste bara få se, Sigge Katt är ju med. Han har intatt kartongstilen. Ja, nu är hans juljord. Deep. Sigge verkar rätt nu. Ja. Med livet som en kartongkatt. Jag börjar bära in lite kulor snart. Ja, det gör du det. Här kommer ett litet tips till våra tittare. Se här, den här hänger med någon sån här fin liten syrtråd av guld. Alldeles för pilligt för att man ska orka hålla på med. Men vi har tagit upp en hel stängseltråd. Så det är mycket. Aluminiumtråd har vi. Så jag har stått och bytt till krokar av aluminiumstängseltråd istället. Ett litet återbruk. Jo. Lite modernt. Ja, det funkar det med. Ja, det finns en hel del. Fy. Ja. Du har ju inte valt den mest vanliga kulan. Jag kan inte ha röd, rött boy. Nej. Nej. Jag är väl lite den tron att man får ha som kulan man själv vill ha. Ja. Men våret är ju lite färgkoordinerade. Nu är det ju så att vi har ju typ ett tonjulpynt i Värmland. Ja. Så att, jag vet inte, nästa år får vi ha en julgran till djuren också. Japp. Det blir här tyckte jag var väldigt, de var faktiskt snygga. Jo. Målkogar. Och för er som kanske inte riktigt hängde med aluminiumtråd, ni gör så här. Istället för de där fippliga, träliga hängarna som är i tråd. Ja. För det är riktigt hopplöst. Ja, jag gjorde 4 kulor. Du gav upp innan du hade fått hit sin första snö. Ja. Jag vet, för några år sedan i Värmland då satt jag liksom en hel dag och bara knöt kulor. Ja. På alldeles slut. Men här har jag köpt kulor innan jul som är, det är redan färdigknut. Jo. Vi har en rätt snygg färgkoordinering på granen då tycker jag. Det är lite pastell. Jo. Pastell och blått. Japp. Nej, när vi inte har någon toppstjärna så därför fick vi sätta att det fick bli ett ljus. Jo. Men det går lika bra. Ungefär som när det går lika bra med sig. Jo.
Ja. Hör ni vad han pratar? Katten är stillsam, så kollar han på oss. Det här är inte hans första julgran. Nej. Den första julgranen vi hade när han var lite yngre katten var faktiskt en plastgran. Ja. Så det här är helt nytt för Sigge katt att det är levande barn. Ja, och dess invånare. Ja, vi får väl hoppa... Där, bakom. Vi får väl hoppas att vi inte har... Ja, den här är inte så tät, så vi lär inte ha Piff och Puff med här. Nej. För då kan Sigge... bli knappt tokig. Ja, han har ju lite killer instinkt. Jo. Nu är det inte helt hundra att katten inte kommer att ge sig på den här. Nej, så är det. Men jag tror inte att vi har några glaskulor. Nu plastar alltihop. Ja, nej, här har vi inget sånt, utan det, men det finns i Värmland. Ja. Det finns det. Åh, ni är förrättna istället. Ja, du köpte nu julgranskulor då som katterna tyckte var jätteroliga. De var ju små, små runda kulor som de... Så. Det är fullbordat. Ja. Vad tycks gott folk? Ska jag... Det här ser väl bra ut folk? Ja. Vi kan göra det, vi kan bara släcka ner den stora lampan så får ja, se hur det ser. Absolut. Ja, det blir la jul här med. Lite. Ja, det blir väl bra. Det är basic. Mm. Det har varit snyggt. Ja. Faktiskt. Mycket roliga kulor. Faktiskt väldigt sammanhängande färgtema ändå, även om jag köpt kulor vid två olika tillfällen. Ja, och där är skänka i ungen. Så nu är julskinkan på G. Ja. Och med det så... Ja, säger vi god jul. Ja, oh, önskar er väldigt trevlig god jul. Så hörs vi, syns senare. Hej då. Ciao.